Hej och välkommen till episod 22 tror jag av min Let's Play Minecraft i säsong 3 av världen. Så det var länge sedan jag spelade den här världen nu. Bam. Ja, jag har faktiskt spelat det då offscreen. Massa iron här inne. Jag har typ jag har gjort lite grann offscreen när Geoman varit nere och sådana saker innan nu då när världen inte uppe överhuvudtaget. Så ser vi ska. Ups. Inte ens ha alla mina rosor. Hur högt är det? Kan sänka lite. Så runt typ 1000 stycken av er har inte sett den här världen. Och till exempel det där är nytt. Med beacons. Och ja. Så ganska många har inte sett den här världen. Så vi kommer gå tillbaka till den här världen nu. Kanske faktiskt fortsätta spela den här överhuvudtaget liksom. Göra klart den här världen åtminstone. Eller åtminstone då jobba på den lite granna. Och det här är så större när man går på kistorna. Och typ åker ner ett block. Eller ett halvt block. Nej, vad säger jag? Typ. Hur långt åker man ner? 125. 0,125 block. What? Ja, så detta är då min säsong 3 värld. Och ja, jag ska bara visa er runt lite. Så detta är mina iron farmer till exempel. 4 stycken. Min main bas, vilket jag byggde den sista episoden av min, eller av Let's Play ändå, som var 21. Och detta är då säsong 4, fast samma värld. Nej, detta är säsong 3. Snackar jag om. Men senaste episoden då. Så ja, hela den här grejen byggde jag genom liksom från en episod till en annan. Så ja, vad jag också behöver göra då är till exempel detta kommer vara massa items och sånt. Och sen har jag massa block. Så jag vet inte om det här är tillräckligt med storage. Antagligen så är det inte det. Jag kanske behöver typ brewing saker och sånt. Kommer brewing room här nere och sen andra saker. Det kommer vara en stor källare. Och ja. Så ska visa lite av mina resources i den här världen. Har den handen. Ouch. Så det kan säga att jag uppdaterat texturepacket. Jag har gjort om det igen. Och kommer linka till customizern så att ni kan göra ert egna faithful texture pack. Och jag ska se här. Exempelvis iron. Ja, så mycket iron. Det är löjligt verkligen. Massor med kol. Diamond, lapis eller lupus. Andra saker. Nox pokes me. Teamspeak. Okej, vänta. Okej, tillbaks. Nox frågar om jag vill spela till PvP. Är ni unhosts teamspeak hela tiden? Glömt av att jag ens var inne där. Så jag har gjort lite saker typ som detta. Shoptus 5, looting 3. Och har använt typ 2 stycken stacks of diamond på att få typ min bästa gear någonsin. Alla dessa pickaxes. Har lite mer här någonstans. Här har massa andra. Och tror jag borde ha. Var har jag dem? Här har mer redstone. Jag tror att mer redstone är där också. Så jag har 1, 2, nästan 3. Och så nästan 4 stycken double chests med redstone. Vilket är galt mycket. Så här en liten mob farm också som jag har avaktiverat just nu. För att jag vill använda den som XP farm tror jag. Varför dör de inte? Okej. Okay. Och då min slime farm. Som också funkar bra. Tillräckligt. Och min iron farm här borta då. Har en enchant table här borta också. Och vänta, var har jag dem? Just det, här har jag massa andra saker också. Som faktiskt är från när jag avslutade servern då. Det här var när det var alla deras saker som de hade på sig. Jag tar några av dem. Eller ja, detta har jag lagt hit efteråt.
Jag behöver bara en chain chest plate för att kunna eller en chain chest plate trade för att kunna göra klart det där så jag kan gå ut med chain överallt. Och jag ska också rename dem. Oh my god, jag hatar detta. Behöver någonstans man kan bara slänga bort dem i lava. Så. Har också massa emeralds i detta och massa glowstone. Så massor med saker helt enkelt. Galet mycket wood. Så ja. Men vi ska inte på något att göra i alla fall. Medan det man är nere så får vi åtminstone spela någon Minecraft Let's Play. Så ja, vi ska se vad vi ska göra. Nu ska jag gå och spela PvP med Nockstock. Så ja, vi ska se vad vi ska göra. Så jag är här borta vid kofarmen och breedingmaskinen och det. Och så min plan här då var att ha två stycken torn här med wheat-torn då. Eller ja, antagligen då ha en för typ potatisar och jag vet inte riktigt exakt. Antagligen en för wheat och en för potatis och någonting sånt. Jag vet inte riktigt. Men så att jag tror att jag vill fixa denna. Så att jag har inte använt den. Jag har inte kunnat använda den överhuvudtaget. Det har inte funkat. Jag har aldrig riktigt orkat med att göra klart den. Så att problemet jag hade då var att... Ska vi se om jag kan komma upp hit. Är... Jag hade vatten här. Rinnande vatten ända ner. Som gör detta till så här land som man kan... Ja, ha. Ja, ni vet vad det är. Och det gör. Och men när jag då aktiverade dessa dispensers så uppdaterades vattnet och det är så här åkte in här nu och blablabla. Så jag är tvungen att ändra detta. Så vad jag tror att jag vill göra är jag ska bara gå hem till lite saker. Är att istället för det så ska jag ha vatten source för varenda sån här grej. Vilket kommer ta en lite längre stund men det kommer funka. Så, och det borde vara rätt lätt att göra nu eftersom att det är nästan helt klart då. Så jag ska bara lämna av typ, oh shit. Sånt här. Måste ha mer woodkistor. Jag vet inte vad jag ska göra av allting. Lägga det där. Så vad jag vill göra nu då är... Ska jag inte lite mer glas. En typ... Kanske... Jag tar en... Dessa kanske. Finns det två en breaking två? Det räcker. Och så ska jag ha någon is. Jag borde ha lite is. Jag har ingen aning om vad jag skulle haft isen i så fall dock. Nej, ingen is. Okej. Då kommer jag behöva gå bort till min isfarm då. Och igen, för ni som inte har sett den här världen innan. Det här är min melonfarm. Och pumpkin farm nu då också. Där kan man se min sugarcane farm och iron farmerna. Det är två av dem. Kan bara kolla här. Ner igen och yeah. Kanske är det knappt någonting som har växt ändå. Och oh. Okej, bra. Eftersom att jag inte laddat dessa chunks på länge så har det inte växt så mycket. Överhuvudtaget nästan ingenting. Nej, ingenting typ. Lite grann. Jag tänkte ens vänta på det. Så vi går ifrån. Har några pumpkins här. Jo. Okej, kan jag ta med dem också. Så kommer jag tillbaks. Jag har massor med meloner här. Som verkligen super mycket. Okej. Min melon och där är min wheat farm, en av mina wheat farmer. Det där är den största wheat farmen jag någonsin har byggt.
Ja. Den tar evighet att replanta det också, att jag gillar inte. Här är min cocoa bean farm. Det här byggde jag på en livestream för länge sedan, hela grejen. Och här borta är min isfarm då, som jag inte har varit på jättelänge. Inte den, den ser speciellt, den ser inte riktigt bra ut. Så att den är ganska, ganska konstig med detta. Så ja, jag kommer skaffa lite is här då. Okej, jag har gjort lite jobb här nu, jag har skaffat is. Och jag har gjort själva, eller det jag ville göra här nu då. Så vad jag gjorde då var att jag gick bara upp och ner och la vatten här i då. Så att jag tog bara, detta var ju då borta hela tiden så här. Och så vad jag gjorde var bara att jag la is här, fyllde upp det där. Eller nej, först la is, sen tog sönder det, is här uppe och sen fyllde in glaset. Och gjorde det hela vägen upp. Så också, eller satte också signs här så att vattnet inte flödar fel väg. Ser det signs här? Nej, inte helt, okej. Okay. Måste göra mer signs, eller måste hämta mer signs. Och det borde funka nu då. Så vi ska bara sätta ut dessa signs här. Oops. Och så där. Så Det borde vara allt. Så jag ska testa den här nu. Ska springa hit bort. Vi kan se någonting. Går ens? Nope. Tror jag inte. Okej. Okay. Så vad är problemet nu? Shit. Jag tar en särban torch som är ute. Ja, var det den på? Okej. Så att jag måste alltså göra sådär. Nu händer saker, okej. Så man kan se den där uppe. Går den där och så går den där. Där. Så går ni hela vägen. Och jag kommer behöva bygga en till sån här fullt torn på andra sidan någon gång. Oh. Här är mina breeding cellar som inte funkar. Patchade. Jo. Perfekt. Jag tror det är den här gamla med pistons och sånt. Ja, det är den gamla med pistons. Och sen då när den har kommit ända ner så stannar den där och så är din allting ner. Så vad jag ska göra nu då är att jag kommer bara liksom planta hela bone mealade. Och sen det sista vi ska göra i den här videon är att sköra det en gång då. Som att detta var bara egentligen en liten uppdateringsvideo på att jag går tillbaka till den här världen nu för en liten stund. Så får vi se om vi faktiskt stannar här. Jag är fortfarande väldigt liksom, jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Det finns mycket att göra. Väldigt, väldigt mycket att göra. Som jag inte riktigt känner för att göra. Eftersom att jag vill egentligen fortsätta på min ravin på Geomine. Men ja. Så jag bonemillade hela grejen. Eller jag plantade och bonemillade hela grejen. Och det här tog över 2 timmar. Inte över, nej inte 2 timmar. Men åtminstone 1,5 timme. Och visst, jag var tvungen att gå ner och upp några gånger. Men ändå, det är galet mycket tid. Men då hoade jag också, så det tog lite extra tid. Så, och jag dog. Nej, jag dog inte.
Men jag vet, jag ramlade igen några gånger och var tvungen att hämta mer Ender Pearls. Så så ja, vi borde testa den här nu. Hela grejen är färdig. Och borde testa den och se hur mycket jag får. Så att jag kommer att plocka ut detta lite här nu. Sådär. Så jag kan gå in där och hämta alla saker. Klickar på knappen. Går upp lite. Och saker borde falla ner ganska snabbt här. Japp. Det kommer bara fortsätta falla i någon minut eller så. Och jag kommer börja rekorda igen när detta är klart. Okej, så jag lämnade av seeds en gång. Så detta var vad jag fick. Malmö Wheat då. Det här var, se här, 16, 15 stacks och 6 wheat från en skördning. Och det där är min mobil som har lågt batteri. Och det är från en skördning då, så och vi kommer ha en till, ett till torn. Antagligen så kommer vi ha morötter i det tornet dock. Antagligen, jag vet inte riktigt än. Eftersom att potatis, taters är inte direkt användbara för mig. Som att jag har liksom beef, eller steak. Och jag behöver inte potatis för någonting. Eftersom att jag inte behöver det för att brew än. Brew. Så, vi vet inte egentligen när jag kommer faktiskt bygga det andra tornet ändå och så. Så ja, så klickar där och ser om det kanske har fastnat någonting här. Några wheat. Det borde ha fastnat någonting åtminstone. Nej. Okej. Okay. Ja, det lär bra då. Känns som att det skulle fastna saker. Och vattnet borde försvinna här när som helst. Ja, där går det. Ta inte stund för vattnet att försvinna. Men ja, så detta kommer att vara allt för denna videon. Jag kommer gå och breeda kossorna här snabbt. Så kolla, oh my god, ljudet. Helt galet. Och jag har inga particles heller. Jag kunde inte spamma här, som att jag har en bra source of wheat nu. Source. Och just det, XP:n. Vad springer runt och samlar en massa XP hela tiden? En bra XP-farm. Nej, ganska dåligt. Om ni gillar videon så ses vi i nästa video. Hej då.